Rillestads kyrka är byggd 1877 efter ritningar av Johan Fredrik Åbom som var arkitekt vid Överintendentsämbetet i Stockholm. Men det fanns en föregångare till kyrkan på samma plats. Troligen uppfördes redan på 1100-talet kor och apsidesten i in till en träkyrka. Och under sent 1100-tal eller tidigt 1200-tal uppfördes ett kvadratiskt torn i väster varefter ett murat långhus kom att ersätta träkyrkan. När medeltidskyrkan revs på 1870-talet och ersattes med den nuvarande kyrkan lät man behålla nedre delen av det gamla tornet. Den nya kyrkan byggdes utanpå den medeltida, och för att få en uppfattning om storleken på den äldre kyrkan kan man utgå från bänkarnas ytterkant in i långhuset som markerar den ursprungliga kyrkans bredd. Vid en invändig renovering av kyrkan på 1990-talet frilades delar av tornets och tornbågens murverk från senare tidsputs och kalklager. Man kunde då konstatera att tornet ursprungligen varit av ansenlig storlek och minst 13 meter högt. Och redan vid en renovering i mitten av 1950-talet hade man tagit fram de medeltida kalkmålningarna i tornvalvet. Dessa består av kvadermålningar och växtslingor samt ett bildmotiv föreställande två betande rådjur på var sin sida om ett träd. Målningarna som har daterats till 1400-talets andra hälft anses vara utförda av samma skola som varit verksam i Södra Åsums kyrka. I kyrkan finns en medeltida dopfunt. Den är tillverkad av sandsten från hör och tillhör den så kallade Allrumsgruppen. Foten är dock tillverkad senare utförd av återanvänd sandsten från den medeltida kyrkan. Altartavlan, eller snarare altartavlorna, för de är tolv till antalet förutom den större mitten som föreställer Kristus, målades 1956 av den danske konstnären Paul Hörme från Bornholm. I altaret som också har en altarskiva av finpolerad Ölands sandsten ingår också grundstenen av sandsten från ett tidigare altare. Predikstolen från 1877 har en åttasidig korg och består av ett ramverk med fyllningar som klätts med textilier broderade med twistsöm, utförda av Frillestads syförening, och som monterades på predikstolen 1974. På norra långhusvägen hänger ett medeltida triumfkrucifix av päronträd. Orgen i Frillesdals kyrka är byggd 1999 av Bergenblad och Jonsson i Farstorp och är byggd som en kopia av kyrkans tidigare orgel från slutet av 1800-talet som byggdes av Carl Elfström i Ljungby i Småland. Metallpipor, orgelhus och bälg har återanvänts liksom den stumma fasaden från den gamla orgen. Även metallpiporna i sju stämmor kommer från den gamla argen. De nya stämmorna är gjorda efter förebilder från bland annat Elfströmsorglarna i Hånger, Kärda och Tolgs kyrkor i Småland.